Mitt namn är Janne Ranninen. Jag är även kallad Solvalla-mördaren. Solvalla-mordet var en kriminell uppgörelse mellan två olika grupperingar. Och det ledde till en tragedi där en person miste livet och den andra personen, jag, då blev dömd till 8 års fängelse. Vad var det du gjorde? Jag sköt en person på Solvalla med 4 skott. Sköt han till döds.